Hei, hei tid, så det atter her, vi har nødvendig parti av Hjertamal, og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg Fære er spyrir Paul. Hva ligger til hjertet det? Ja, det mest, men det første verset jeg skal lese, det fra 17. Korintbrev i 11 og 31. Sørste verset i 11 og 21 alltid. Det er kanskje ikke det sørste. God og fjær Herre okkara Jesu Krist, som signaver i alle ræver, vet at det ligger ikke. At det kanskje ikke og jeg kaller det etter prekve om hvordan Herren sikrer vi Paulus. Ja. At få han fra å være sterskende i seg selv, og til å være vøykan, men sterskende god. Akkurat, ja. Og det har hodet ikke med, ja, nekve disse tøymene, siden vi pratet av et litt enda tøyman. Tøy at det stender at styrken gods og fægers okkara. Det er ikke annen styrken. Og i hele tid. Og ta i hokse om at det her verset, han sier det at han og Guds styrke som veigløyde, virker og like med oss. Paulus. Ja. Og så dvelger jeg synte vi at her, sikker vi til verlige, kvila vi til gode. Vi vilja, men kan ha at vi skifter, så sier han, grøyt åren, vi tar kan støv, va? Skal være så, og det grøyt. Men det noe så grøyt? Så det som han kommer frelsaken fra, og til, det ikke vi til å gjøre. Ja, vi skulle grøye nækka. Først åren et lattene. Ja, han skal grøye det for jokken. Og så det jeg har skrivet det her i trekken, for jeg hadde til en 12 år så gjerne. Her har jeg skrivet det her, at jeg så stersker, jeg så viser, jeg så røyker, det så lærter? Men hva tøytning er det? Men god elskar ta han fær, rom, ta vid åndkjer i okon sjalvun, og halt okon halt og fullt til hansara. Det øyne motsetningar. Vi må egn og styrke, må egn og dårlig løyka og alt det her. Nei, han har ikke bruk for det. Så han kommer frelsa med. Fra tog gamla til den nødja. Fra ikke å kunne brukast til næka for han, til å kunne være hans ombåa gjør, hvis det fire. Ja. Og så det her, at god elskar, ta han for rom, altså. Ta han for rom og jokken. Så løs han fær kærløyga sin inn i hjertokkara. Til vevnen som vi har at lansare gjør okken ikke til skammar, og så sier han, tog kærløyga gos uttalt og gjørst nokka, vi har jo antall som skriver nok nere, det Rombra 5-5. Og til så hovallet affærer jøkt om brøvene, og en rannsaknar fer, altså, vita, hva det, og hva min oppgave, og hva vil Herren vi må inn og løyve, og så framveis, ja? Halt en standard. Og vi tar gjeva god rom av virke og jakken, og så heter som vi har nevnt nok så ofte i søstene, at god han som virker og jakken, bæja vilje og virke, etter hva vilje så inn. Hva sier du? Jo, jeg sier det, altså, det Guds kærleik av metalir. Og han elskar ut i altmarsk. Og han elskar öll i altmarsk. Og han leter okkon kjenda, han sender gå og vilja så inna, men han leter okkon kjenda sin kærleika, vi sin i omsorgan.
Og det faktisk rett og nekk som kunne vittne til at utan nægge som helst tanker om god, så møter han vi kærleika. Ja, Og jeg husker eisne Paulus da han fer til Damaskus. ja. Altså han ikke bare hei, tar ikke til unge tanker hei om god, men han hei fullkomlige øvutta tanker om god. Han var som han selv sier om sine egne landsmenn, at tar durska god, Ja. men ikke vi skille. Og her var han selv, han kjente alt til det. Og til det som jeg blir bare mer og mer imponeret av hese kærleggene som så ivestreimende, Ja. at ja, vi får faktisk ikke det i måtrene. Jeg vet, et eller annet. Det som jeg har lært av her i åttelesjærene, det er alltid vi på det. Altså, det er så, nu kjenner vi så vel med annan at jeg vet at du er vi på det. Ja, nettopp. Ja, og det er for båda veier. Og det, ja. Tror jeg at, jeg også sier, nå nevnte du hatt det som hendte at Damaskusvedene, Ja. han møtte Jesus, og hvor er du herre, og Jesus han som du søker rett. Han fikk nok snakke å vite på denne veien, at det ikke med du søker rett. Nei, akkurat. Altså, Ja. det er ikke, du kan ikke søke mer. Men, det her som du søker rett. Akkurat. Ja. Og hatt en sånn veldig sannløyde som til slett ikke så øyne jeg var siden til jeg gikk opp for meg akkurat hatt det her. Og det var nok samband med tjenestene vi tatt i lintene. Ja. Ta en til jeg gikk opp for meg. At Jesus sier til meg, Jesus, han sier, hvor sørs du mer? Ja. Det har han sagt når jeg har bøtt noe godt, så. Og då tog har vi lagt det til oss ut av Facebook, at det i høveshøytene. Da Paulus så sier det til i 17 Korinthbrev 12, at jeg vet mannlig Kristus, om han var i likam, og vet ikke, at utenfor likam, vet ikke, godt vet det. Som for 14 år og søyan var riktor, bostor, lykke inn i trygge himmel. Inn i paradis. Og har det å si i år, som ikke mennesker løftet at tale, et eller annet sier. Vi vet at du er til hjemme på det her. Det vet jeg også. Og at det helt øynestandende. At kunne komme ved hessen her først. At han var riktig, og han kan ikke ha riktig selv han inn i tre himmel. Nei. Det er han gjørst, for jeg lærer han. Ikke å være sterkere i seg selv. Akkurat, ja. Ja. Det er helt øynestandende. Ja. Nei, jeg husker om i samband med at det er Paul skriver her, ja. Jeg vet ikke om jeg har hørt noen annen nevnt til. Nei. Men han minner, han forteller her, han minner øyla nekk om det som nekk mennesker der forteller om opplevingen det her var at det er om marsje til degene. Og hvis vi leser i Apostelsønne 14, så sier vi til den i vers 8 at Illustra satt med over som ånga måtte hei i foten. Han var lærmen fra Mårløv og hei aldri gynnskje. Han hørte Paulus tale. Tainus Paulus fest i egene av han og sa at han er trygg av å være grøtter, sier han harst, reiste og startet foten til henne, ta sprakk han opp og for å genka. Ta i falt ikke sa til som Paulus er gjørst, lyttet de opp rødsen og røpte av lykke åneskånd, godane vårne mennesker lykker, og kommet nye til okkara. De kallas Barnabas Saus, men Paulus kallar det Hermes, av at det var han i 40 året. Presterne Saus, tempelen som utenfor byen var, kom av porsen ut tarven og krans og atle offra samfalsen. Men ta og i apostelen Barnabas Paulus hørte dette, skrattet til klæsøyne og lope inn mittelen falske, røpte og søtte til menn hva det de gjør, eisne videre menneske under samme kåren som tid, og vi kunne gjøre at det kunne evangeliet til å vende at det kunne borster fra som tom og god til en livande god, som har gjørst himmel, gjør, hav og alt som teimner i, han som og i feiren og tøyen, lat alle hentninger genga tæra veier, og så videre. Og så sier han her at det var noe ytla, at her vil si hetta finke hilde falskene fra at offra til sønn. Men stendet så her, og i vers 19,
Nu kommer nægre jøtar her ur Antiokia og Iconium. Ter finker folk i synpast. At det er som det samme folk. Og de steina av Paulus, og drog han ut byen, og i terre trygg at han var der. Men ta i lærersvenner saunas rundt han, reistes han og for inn i byen, og dagen etterfor han Barnabas sted til derp. Jeg trygg jeg så, nok samfunnet det, at det som han omtaler her i 2. Korint 12, at han vil riktig borster, at det hender hese løtene her, så han vet ikke om han er lika med, eller utenfor lika med, altså han vet ikke om han er ordentlig deier, eller ikke, og ta færre han ser inn ui til himmelska, og færre suttje ellers underfulle ting som han ikke færre gang for løy til å ta seg om. Som för förstannar så igen. Ja. Så det är förstannar härifrån och till. Ja. Hasselöt. Det Hasselötna, ja. Ja, nettopp, ja. Det är en tåsa vi han om att. Ja. För det är han det, ja. Ja. Ja, faktiskt, ja. Ja. Men vi tar suttje så här händingarna här till att här grå hända mannen. Då är det så störst under att alla bor där gås om att det var pura ohörsta. Och Paulus häver så mycket lut i sig själv. Så visst han var näka av sån här usa hick vad jag kan. Så hej han vill blända av sån här jubel från falschen. Men det gick inte länge så komma näka av alltså jødiske målströmmon och ta få allt falskt sympasta. Tar så ett huvud till det. Ja. Ordentligt. Och det skiljer vi väl. Och så gör det Herren bara till grunden lautet då, kan man gott säga. För jag får han och tal. Ja. Att han har heter väldigt siren han är onde. Vi är inte att vilja läta ta offra till sojna. Akkurat. Till tøyra. Och tøy så inte så störst och ges ner nu till lagt att det är så att han säger att för att jag inte ska göra med störande av som höv vapenbäring kom. Mer given tarner i hållt angel satans för att han ska slå han med så Jeremy inte störande. Att han skulle vujtja fram här i herran om trutja fäder. Men han säger vi med, nej munnet är nog mycket, tog kraftmun var fullkomne vajklöjka, och tog rausiemar helst av vajklöjka mojrum. Av vajklöjka mojnon, för jag kraft Kristusar kan kvila mer. Och tog jag vi gått med att vajklöjka, rinkare viffer, och nej, och jag sagt någon, og i endjes for Kristus skuld, tog i tair vajkur, i stersk. Til å si at Paulus fullkomliga gav til Guds avgjør vi ser. Ja. At han har ser bosterriksing som han er tidsjande inn i himmelen i. Og så har han kom attor. Og han tåsar med at det var lika, men utan var lika med det. Det var lika mye til han visste herren. Men han kom att det ja. Och halt fram. Inte nu att det samma lust trick vi. Men att det Guds lust. Alltså att det Guds raje. Och då är halt det till att det i morgon som är tar han gåtag fullkomliga att god avgör Guds. Han säger ta vajkur sterskor. Han skammast ikke iver av å vajkur når han røssar. Vajkur, sterskor i god. Allt personlig, ja. Vajkur, sterskor i god. Men ta hever han akkurat at her som han skriver om i seg borstrikingsna. Ta hever han akkurat prekvada hos vajkur han i samband med det som får fram i 11. kapitel. Som alltid så omöjligt hållet och att präkt vi om hvordan Herren sikrar nettopp her. Ta han säger här i 11. kapitel och vers 20-21 att
Alltså att öllon häson hävjet här som kvantär gemar ofri. Omsorgarna för de öllon samkomnon, alltså öllon godsbötnon, är han omsorgan. Fyra, ja, öllon samkom. Kvar är vajkor åt den lösen ever vajkor. Kvar är valt avstått åt den där bränner i mer. Ska det rösa mer? Ska det rösa mer av vajklöka mojnon? Och så är det han säger att det vers. God och fäger, herra okkara, Jesu Kristus, som signa vår i alla över vajt, att det likvi ikke. Han ikke kunne ha sagt det hvis han er lett å offre til. Nei, slett ikke. Slett ikke. Altså, han er utrolig oppdagelse til å gjøre det her via stikken og apostelsson. Ja, det var en dag det ble en sånn sammenhenger i midtelen. Ja. Jeg ser bare i støyen her, da. Ja, vi har ikke sagt det før, men omgang så sannførende som akkurat her sfær, nå har vi sitt her, og vi var sin søyden her, bara tog att det blev så hotis näves när som är framför mig. Ja. Akkurat. Ja. Det är vi där vi så väl ofta in i att här vi Paulus ja. och det är vidare människor som närmast får goda Paulus. Ja, så nästan är det som faktiskt i början här har hon sedan för högt. Men han visste själv att han var människa. Och han visste eisen själv att han är inte fullkommen. Långt lägger han så att säga. Men han viser okkom så sannelig eisnet her til at for Kristus rom ui okkom, ui okkara likama, ui okkara gjørston, som han vil til. Ikke som hverste vit sjálva, etla okkara samanhenger helter at det skal være. Men så som Kristus som høtta vila, ta henta hese og fætle tingene vi okkom, og ja, vi sier offentlige ting, men det som er faktisk offentlige vi, Paulus sier, er at han er så emjuker. Ui ødles nere. Og det er ikke som helst hver han setter seg opp. Og grunden til at han gjør det her i Korintbraun i Korint, her var most av folk eisen av Paulus, og i samkomne her, som rønte at nye gjør Paulus, og man kan si at jeg tykker faktisk at Paulus, han hoksa som så, hvis det bare var mye personer, så var det helt minne passe. Men til den bådskap som Paulus har båret dem om. Hvis jeg sier most av falskene, finker falskene å fylke til at Paulus han ikke passe, til å si at så har bådskap helt ikke passe tjående. Og tog han følte seg nøytan til det. Han sier her at hadde ville talt meg sindra dørskapet. Jo, de skulle tåle meg. og så sier han her langt nere at nå kom jeg til sjøner og åpenberingar. Ja. Han begynner 12. kapittel. Ja, han begynner ved å si at Emma Rosa med tog til Island beta, men nå kom jeg til sjøner og åpenberingar fra Herren. Altså han är krøster til att fortälja om så åpenberingarna. Ja. Alltså han är slett inte här, han lever ut av Facebook och säger nu skulle höra vad det har upplevt. Nej. Men han är krøster till det av omstånden här. Och så samband med att här hända dagen ute alltså så skriver jag om man har låt samma i Herren om och det här konstigt att jag läser till vers i Psalm 16:15. Men jeg skal rett for så skå som tøyna. Jeg skal ta i vakne mettas av sånn til. Og jeg var ikke akkurat hva jeg finner til herfra, men en tryggvante fikk jeg vite fra laknene at han stått tøy etter. Og så det tilregningen fra laknene som så stottlig. Han sier vi han færre ut og liva løyve til fullnær fa som mest på seg tøyene to hever etter å liva. Så sværer med over natter også. Færre til land tar av livande. Hette land tar av dødsjante. Åpenberingen 1:24 sier deien skal ikke være langkor. Men Paulus sier bostru likam noen heima til herran. Och så använder han den bøyna vägen till åkkorna ses ner och säger det en tryggvante som narskas ändarna till en gäralöjve
du först till land torra livant. Akkurat, ja. Alltså det är på Paulsen som omsätter ur enskon. En lätt chunk det ut det som han sände då. Och helt detta var så stottligt att få in i myntarna som vi tar fram i arren. Ja. Alltså det är landtorra dig ju. Alltså det är inte landtorra livant. och vid färran borster och lika om det höjmars herran och tog vid höjra till talantet alltså. Det är inte näka. Jag kan ivra om det. Men Jesus visar själv att det är i för sadkearen om att Gud är inte god till dig, men hinna livande. Ja, han visar Abraham, Isak och Jakob alltså. Ta omtala Jesus där som livande. Alltså och så visar Patla lösens land mot eia till längt borster om man kan. Och jag tror en sankor som också över ist. Og øysene gjør det til. Og så til hovalet. Jeg var i en sånne versen som vi der. Ta vi begge og en livande brøver og systrar som egentlig donalig. Og i det imenske nøygaven og i samkommen og imsastene rundt da. Og så har vi en av tøymene som släpper ut av fjällmilen. Han bärar det ut av. Akkurat, ja. Och gör det, ja. Och det är det som hotäcker med sån här. Och öjsen det här som vi nämnde vid det Jan. om man käkar i Öjre och som vi kallar här i Klaxvik och så. Han själv han är Öje. Christian Olsen, ja. Att det är bara så stottligt att minnas jag att helen här så tar man bara. Jag har tvär jag har släkt skrivit upp för en sista tojna taler det gör det inte ta tojna, ja. Och jag också om att det här som han skäckade i öre han hej i sina lust och ser mest han valbor och hockbor under framlöva bådskapet och i samkommen. Och i samkommen i Bethesda. Och i Klaxvika. Och minnes han säger en tanka. Och tar han schack och säger det. Och en talo. Så kvokadler så vill det lusta. Och här svär han som är och tidigt fram att det var alltid något mestesvärst och forskonnet. Han hejar månne. Och här svär var det Jesus och Nicodemus. Och ta säger han Jacques att han må ha fyllt väl vid kvar Jesus vandrar i. Han brådde ut vandrar i. Och han må ha fyllt väl vid ötlån och han gjort det tog att tog kom han till hans något. Tog att det ständer, jag var som jag har skrivit här, men det ständer nettopp och för att særlig vi kom at vakte en hoamoin og okkara og vi lytte av og saman sjøva i skriften vi personene og støvetekan torra Georges Moir altså støvetekan hans George Moir talande en neka anna han får akkurat som han får vi åkna i noen rannsakna for og vi fylls for Jesus han oppdager hver han var og hver han platt å sova det han säger att fåglar och röjer och revar av håller. Ja, och revar av håller men människor som revar han inte när kan hålla hötten och äta. Och han nämnde sorry tinka. Och så nämnde han det här hur värsten alltså hur värsten han var hur när grönlig han kände till Jesus är vökenät. Alltså Nicodemus. Och kvar han var och kvar han vill finna och så igen att ända hur så väl och kvar han hast
Jesus kjente Nicodemus. Alltså utan att jag har haft några samband alltså. Så hade Bayer några som fällt vid kvar öron. Eller hovesande. Jag var inte hört det här för. Ikke på andre måten. Nej, inte på andra måten så. Och kommer vi inte häsar, känner vi inte så nya stöver om Jesus och Nicodemus, så finner vi där alla attre skriften, säger han. Alltså han är lyse, inte bara lyse, men lyse. Granska. Ja, och granska, så vet. Och så nämnde han det första, att Nicodemus vill inte vara lyckande efter. Det är ett känt uttryck i Bibeln. Lyckande efter, ja. Ja. Och det ständer i Brevbrevet 4:8, vi till att nu lyfter om att komma in till kvil och hansara, en sted efter, så lät jag vi ötta söka till att ången är tyckare, att ången av tyckon ska finnas lyckande efter. Nej, nettopp. Alltså Jesus, Messias, son och Guds, och i människa lojtje, han uppdagar till ändan hur han var, ordentliga. Vi har fyllt av vi. Ja. Och att det här hade jag så otroligt otäckande. Og han fyllde jo alla veien. Och han fyllde ju en attan väg. Ja, helt ut av krossen og Ja. han og eisene. Ja, attan sen. Han var jo vidt å ta han nyer og Ja. få rivnan. Eller gjøre en, jeg vet ikke om jeg kan si at han ble lagt inn i at jeg graver hettelig. Ja. Ja, det er jo interessant, altså vi går. Alltså hvis vi vet inte lätt okkon vekja upp till att vara hovedtidsen av sannløyken och i skriftene om Jesus, om Paulus och om hvordan samkomman alltså hatta sig. Så får vi inte kunna att vara de vittne som vi är av Guds nej. Det är jag också om. Akkurat, ja. Och så hvis man huxar om hur väl Jesus kände Nicodemus. Där han säger vi han undrast inte att det säger vi till tid må föras av något. Vintern bläser här han vill och du höjer sove, men du varst inte kvar han kommer och kvar han fer. Så är vi ögonen och kvargen och fötter är av antanon. Johannes 3 och vers 8. Och Nicodemus svarar att det är det han vill göra han. Hvordan kan detta vara sedan? Alltså, hvordan förklarar de här här? Ja, det är så helt otroligt åtagan. Jesus svarar honom, tro är lärare i Israel så varst det kättan. Sikva tid ikke ta i et hele vi tykken om til å gjøre hjørnen til. Hvordan skulle de ta trykva om et hele vi tykken om hit himmelska? Johannes 3, 9-11. Altså, dette fer bare som point og hjärsta. Ja. Dette er i hjertan. Det er i hjertan, ja. Det er veldig å ha verst av suttje til her, hvordan menneskesåneren, Godssåneren, som blitt åpenbæret av hjørene. Og han har sier tøyene her. Han inne i tøyene. Og jeg sier 33 årene, men særlig sier 3 årene ut tjenestene. Og her kommer en med av som Nicodemus, som ikke var hver som helst. Han var jo en råher jødene. Så han kjente øyla ved alt skriftene. Altså Jesus sier vi han til å lære Israels og veist ikke etter. Men Nicodemus hever heter forvittne i seg, som gjør at han stekker ikke. Og man kan bare umynda seg at han kanskje flere fyr haft hov til å fære oppsøke Jesus, og nå er løtene her, nå er chanseren. Og han kommer så, altså, pura blenker av de andalige ødsene. Det som Jesus var kommet til, for å føre til hendene heim. At faktisk føre himmelen inn og hjørne. Først og fremst viser sjølven,
og vi så noe verste, vi så noe fullgjørende verste, og så hernast vi at vi er så verste, være født av nødjon, vi trykker han. Og herfra være vi, ja, vi være som, det platt ikke være posta sier om en person, han så vinteren blæser, ja. Men han men det utrolig rammande. Ja, det veldig rammande, ja. Känner du? Ja. Det kvar för vinterna blåsa och Ja, det akkurat. Förstår du? Ja, till nämnat, ja. Alltså det är inte annan makt än Guds makt. Nej. Och han ser luktar till vi hela andan. Ja, ja. En kvar som är fötter av andan. Ja, fötter av andan. Och tog det ganska synd trist att ta det också om gosse väl utrockneligt allt mittel och sikvant, ja. Vi vet akkurat hva for enkelte sitter, og vi vet akkurat så vi er, ja. Ja, nettopp. Kjals lika løt som jeg kona sier hvem jeg gosse, jeg kan si, hun hentet sin etter meg, og sier, hei tid, sier hun. så sier vi han, jeg tror ikke jeg finner på noe nytt hver jeg fyrir byrju ente, så det er det samme hver jeg fyrir, ja. Ja. Men hette det utrocknelig vi okkon, men Jesus tåsar om okkon, som født av andan, at vi har nega vi okkon, som ikke kan råknast ut. Selv om vi okra menneskjenslige temmelig utråknelig, så bor nega ui okkon som gjør okkon og utråknelig. Men til? Ikke oberåknelig, til nega anna. Men ta han selv var be om lika med Jesus. Josef, Mattia. Ja. Ja. Øysen er Nikodemus kom. Ja, akkurat. Ja. Han var her. Og her er anten til vi virkjer, sånn. Ante gods, altså. Ja, hadde jo lagt fram. Tjejen og Rykon var han i deg, så det var jo andre som jeg finner sier seg profetera til, så legg 100 år fram og undan. Ja. Nei, det er bare så størst då. Och det drev mig också in i Johannes, det en kända kapitel där det skulle täcka Jesus. Och han talar om att han som tror han med ur honom skulle som skriften har sagt renna strömmar av livande vatten. Detta säger han om antan och det skulle få som tror jag han. Till anten värre sen alltså ojtajmo. Att Jesus var känn var fullkommen, men anten var vi Jesus i mitten där. Ja. Så att det så halt en standande. Och jag vet inte om det då jag tog som var om att det är. Men jag också med det här som vi har sett nedanför. Jag minns velare tyckare. Som har tal orkos tilltyckare. Att det kostar ända av lojsot och efterfyllt så siktar att Jesus Kristus sin hem vi gör det att det är över. Och så också om det 16:e verset i som samma kapitel om. Vi brevbrevet kapitel 13. Han säger akta velare tyckare. Och gör som tar sig att det kom. Så det vet jag i versalen tyckare som tar vi skulle göra rockskap. Och så är det vi rockskapen då. Alltså jag blev så gripen till jag läser om det här. För jag minns det som halt onker det blev grött för mig att det som var gåva med. Det fallde det akkurat som det skulle göra rockskap. Alltså vägna med. Ja. Och det så högte närgen av livet torra. Så vart det liva. Och samsvär vi till att det heter mer hjärta. Men detta vi har i hjärta. Det är så tilltalande alltså. Halt en standande kvart ut av lite råpa. Aktivera tyckare. Och gör som tar sig att det kom. Så det är vi salen tyckare. Som tar skulle göra rockskap. Så tar kom och göra till vi glädje. Och inte så fante. Det tycker om inte till gag. Sen så att det tar man inte till gag. Men tar gera sig eller tar gera sig till aktivitet. Och här var minst lika några kvinnor som män. Kanske några mer kvinnor. I mitten som hade sa han av annars. Akkurat, ja. Och tog har vi hov ösnät. Att det var en schack, ja.
Då har vi ösning hovaffära till han själva. Christian Olsen, ja. Ja, Øye. Ja. Han var ösning samkomlig här i Bethesda och han vakte alltid av och han var så oavmyntliga. Han sjakk var bønt, ja. Men Christian Olsen var en fiskemäver kan man godt säga och säger mängd alltså som ingen annars säger. Och det som är har mest mer till här ser löterna. Ja, nekva tog alltså tog jag släck att säga. Tog han levde så given herran och men det minns ena för Christian Olsen som var att av Øye täcka till åren. Man säger att här löjan näkar kunde vara så här att spyrja Jesus för att göra skulder för arve av ett liv. Då i flest ötlån kom oss skal han vara fötter för det arva, säger han. Ja. Jag helt att det är så helt att tro jag stått lite där. Själv var inte alltså ta in och över lite av hästen här att loja. Och de vara så betraktade som arvingar, ja. Och så det täga dig som så det svabötna och så framvis, ja. Men det är inte lunch detta. Jag har fattat. Och hese år gamt alltså hese år är det gamt mer och i minne så Jan Christian bär det fram och en vött. Och så heter vi Atla på att vi att det är inte något onaturligt i det, ja. Men sannoliken alltså var av åren och Christian. Och nu är hemma så herran och vet han också när går stanta och i samma vidje och ta ersla bröta. Då brott och i skriften han byggde ända sannlik och standa läsa i Lukas 18:18. En rå herre spurte Jesus, gå måste vad ska vi göra för att jag kan arva av ett liv. Och det är lösen om ett eviga liv och följande nåtjo för att arva all mål och all innehalt i Nya testament. Alltså det är otroligt kvart. Tar han säger det, alltså all mål och all innehalt i Nya testament. Det är rätt. Ja. Och bara vi också om Jesus räknar och sannliga säger till här vara en 24 av nutjon kan han inte sucha rujtje gods. Kan inte sucha. Alltså, det är så tryckvars ner. Och du kan inte ignorera det. Du är anten. Alltså minnes först halt ung lite på att anten tråka innan med att tacka mot Jesus. Men hette her at det blev en sannføring. Det kom ikke på en veien. Det gjør det ikke alvand. Ikke for mamma og Beavi Ottmar og mer, da vi var en 12 år. Han var 3 år yngre, ja. Ta ble det verlagt. Hon säger de ska bara tacka Jesus för det här. Ja. Och bära och tacka. Alltså, och ta väl det till bära. Inte näka som var negativt. Men det var så positivt. Att det var inte att göra. Bara tacka. Tack emot. Till man finns det där. Så. Ja, nu då tossar om att det här så för några minuter kommer. Ja, det är också det. Jag vill nu köra gammalt ha och i trus. Ta kom kona Christian, mamma till Victor och Ola Karl. Affäras till Jone att alla vänner som vi kallar henne. Och Jona hon var ju sysnavan Abbamun Daniel. Och vi bor nere i byn här i Bruksna. Och det var inte några bilar som nu. Du kunde spela i gott någon sån. Jag kört i havna.
Og jeg minnes jeg stand her i Bøkøte her vid Karl Johansen, og sparske bost inn av betongveggen her, så var det. Så nå går jeg løtta. Nå kommer 2 dranger ut. Ole Karl og jeg var jangamler. Det visste jeg kjente det slett ikke, og hit var Victor, ja. Og jeg halte det her ganske hårst at jeg har spalt i bolten, så vi at jeg trodde jeg spiller bolt her, ja. Og til sommer enda vi at jeg var sammen ved Taimon, var det minne, altså, så langt det var her i havnen i Ferreist, og da kom Ole Karl og jeg selv kjennes da. Og da får jeg så for inn til Jone. Jeg var ofte inne til Jone til sommer, tror jeg spiller etter Ole Karl og svart da. Og så minnes jeg en dag, vi var så ensomme til køtjen og Jone og jeg. Og jeg vet ikke om det var spesielt tullig morgen, eller at det kanskje så lunch, det var ikke kommet nye. Og ta sett sånn som vi Bibelen her i køtjen, og for jeg leser også firma, jeg minns ikke hva det var sånt. Og så spyr de meg om jeg var frelster, da. Jeg var 90 år gammel, og jeg visste akkurat hva alt dreier seg om. Og jeg sier ja, selv om jeg innan Uyma visste at jeg ikke visste. Men jeg vet ikke hvordan ofte jeg langt som 90 år gammel smadronger, jeg møter, hei, bi innan tanna og alt det her, da. Og jeg får seg ut at det var ikke store brøytelse, men jeg minst veldig godt at Jona spurte meg etter her, og det la en ordentlig hjerte å spørre meg om jeg var frelster. Det passer, ja. Og jeg vet, jeg må si akkurat som jeg vet ikke ordentlig når jeg ble frelst. Jeg sier som det andre, at jeg har sikkert vært alltid, men det ble sett opp på en sånn måte at man måtte vite det. Og det var kanskje et problem til meg som ikke var noe nødvendig. Men ta løten som så råkner vi, det ta jeg for inn benka på kamera til Osvald, Kjerpo, vi eier og i 25. Jeg og en vimmauer for inn benka på her, og Osvald Seimer som så ikke nekka nøyt, men vi løte knæ, og vi takkar for frelsene på et feira. Og ta løtene råkner jeg så som mine frelses løte, ja. Kjalt om at jeg vet at jeg utvalgte i Kristus i Arnheim var grunndag, da. Var det 35 først, og ta jeg bor i Karl og han og vi vet en 28. Ja. Det er ikke tekniska skole her, gamla Färjabank opp, ja. Ja. Syska var lærere jo. Her Torskøte, her som tilhalt gjør det. Ja, nettopp. Og det var en underfull tøy. Nu vakna jeg så nekt løs den tøyen til Ranva tøyen, den yngste døtteren til Karl. Som bor i Klaksvika. Ja. Og en forsvar, og hun var 5 år yngre, og da jeg kom så sår at han jævl, og at han nødjar, og så var det 8 tror jeg. Ta fylte hon 15 år, og jeg fylte 20 år. Og i februar, da. Så det vakte ølen jeg minner ikke med her, ja. Ja, men hun får. Ja, men han løt han her i kursen og tjokken og toften til kvalitet, ja. Til å være i 48, ta i 20 år, ja. Så 94, et eller alt trus, da han da løt han med mamma, Ottmar. Ja. Og så gikk om noen år, og vi vet 8 øyne bøyper som fikk 8-40, og hun la av i vinteren, mamma leste ikke på igjen. Men det var ikke den ekvann lesne av vår, altså, jeg med her, ta. Og så jeg kom i Iva, om jeg til. Men jeg lærte han, hørte jeg han selv, Oslendingen, som er litfakra. Ja. Han kom i Ebenezer. Ja. Ja. Han var gift i en av Foklavir. Og han kom i kløter av Iva. Og han grøtte så dramatisk fra at hvordan det virket i Nazi, og hvordan han ble løst, da. Og så jeg kjøpte meg denne bøypen, det er alt der kom 6 år, tror jeg. Det er minne formatet i et loksvar, ganske synd for. Og for å lese. Og til Arne så alt det vi kjøpte, var det. Som er jo i Iva gjør. Ja. Så det er hjemme at det som testamentet kjøres her. Akkurat, ja. Og jeg minnes det, nå skal jeg fortelle henne om jeg vet ikke nekv
alltid vidtja nekva sjukusen og Klaksvøka. Og hette er ut i tøyene ta ut den gamla nere i ånte sjukus ble brukt til det gamla, og så ble hitta notja brukt til sjukus den fire hit. Og jeg kom så til å kjenne en kone som det var flyttklaskar til det, sånne var gifter i Klaksvøk. Og hon ble så utrolig gode med denne konen. Så minns jag en dag jag kom till henne så säger hon sang alltid efter den stora vita flock vi ser. Hon sang för sig själva. Ja. Och så säger vi henne att det må vara gott att komma hem till Klamstorp. Nu det kan man inte vita sig. Ja, ja, akkurat, ja. så säger vi henne vad är det som ligger barn? Ja, det är nog inte testamentet, säger hon. Jag säger, hvor är det? Jo, jag är det. Hvor skriver det? Jo. Det var att en sagt att det är Nya testamentet ju på att vita att det är en släppat limman, säger vi gärna. Ja? Ja. Och hon svär i ögonen för att det är nöjt. Kom på annars. Jag ska jag läsa och sen testamentet så där. Till hon blev fullkomliga brott. Ja. Fullkomliga brott. Hon är ju näka av sina gamla att det är vi baptisten och så. Det tar vi så självsäkra säger. men och så har jag sagt vi gärna var stå att nu har bröderna möte har jag sagt vi gärna och en sjukrasyster en ung och när hon gick så mycket av baptisten säger. Så säger jag den bästa vinner baptist. Nej, Paul Fer var inte baptist, säger han. Jo, säger han till oss, det trattas. Men så är han inte som hinner baptist, säger han. Det var så här stått det som levde. Ja, till Chile, va? Ja. Och hatt är det till som det löjer med till nu är vi till Christian här, va? Och Christian är näkven ju just när vi arv och våra fötter, så det tog ju nämligen att det är. Ja. Och det är det här. Och i samband med det som man säger nu, va? Att huxa om Jesus är äckna år. Bara tanken. Hvis det här som läser huxa om Jesus är äckna år. Hvis det blanda när kan nå på i. Så det är den uppblandade mjölk årsens. Som frälser och tryckar. Som fer in och präckvar för det här. Att god kan inte svitsa. Och det är det sannliga säger här. Att världens fötter av något kan han inte svitsa rujtgods. Og så hes her årene, hvor underfått levereløyde at hesen øyne sonur gods var føtter inn i hendan høym, for jeg vet vennleis som frels og av et løyv. Og så heter her sandførende ur årene, over 17 Korinthbrev 8:8, nødtjo. Til kjenna jo nøye Herre okra Jesu Krist, at han fyrir tykkara skuld gjørtes fatak. Ta jag var ryker. För jag tid vi fattat hansara skulle du vara ryk. Ja. Att ryket de kan du inte missa. Nej. Ta du har tid emot. Det är så ryket de som stäcker lyches några öron. Och så säger han här och till det som är inte vi samband med Christian Olsen. Att det vill jag så inom fattig han och hon. Vi syns jag med god och färg och vi sannlöks åre. Så vi skulle vara fromgrav och skapning hansara. Jakob 8:8. Jag halte bara att jag, alltså nu när vi tar sitt här och prata. Hur så gott prata er. Ja. Det är inte jag. Nej, det är akkurat det. Ja, det är inte jag. Det är akkurat det. Ikke jeg kan själv, säger han. Det går vi pratar om det att du vet inte akkurat hva det är för. Nej, det vet man inte. Det är som Jesus säger våra fötter av andan. Men du känner att det är en sorts samband utåt. Alltså vi känner att det fällskapen vi kvar en annan
vi Anje som sitter her, jeg tjåkon. Og på en merkelig måte, selv om vi ångan suttja, Nettopp. så kjenner vi den fellesskap vi teg som suttja. Og snakkes. Ja, det er fantastisk, og det tog at dette her rujtje som Jesus taler om, rujtjegods, Ja. det er en verilegg av hjørne det, tog at han kom og gav sitt liv, Ja. for å kunne gjøre oss andene. Ja. Og hesen anden er det som binder oss sammen. Vi husker vi kvart om etter her, at vi er så relanekk og imest tryggvande i fargen, og skulle vi fære inn i smalloter, så ble det kaos faktisk da. Og jeg skulle ikke undra meg om du ikke finner en gang 2 personer, det er så med samkommet da. Ikke 2 mennesker som er 100% samt i ødlån alt, ja. Men det er slett ikke det snur seg om som så løsne. Det som det snur seg om er akkurat dette rydgjødømme som du leser her i 2. Korint 8. At han gjør det fadak for okkara skulda. Og han er givet, han er okkara rydgjødømme. Ja. Han er okkara felagsnevnare. Og vet det hans är rutschta. Og videre hans er rydgjødøm, ja. Men jeg mener, alt det viskar alla måneder borster og i middelen hva vi vet hukse, hva vi halta og hva okkara samkomma, eller kyrkja, eller hva det skal være helter. Jesus Kristus Guds soner er felagsnevnar for alle de som trykker av han. Og det er han pastoren som vil flotter inn i himmelen. Og ta for å få et nytt like av meisten, ja. Jeg har alltid høysten til at det er sånn bøyblen som er råknebøk. Vi leser i Rambraun 6:11 at så løy skulle høysten tid råknantikken som deg fra syntene, men livande for god i Kristi Jesus. Livande fyrer god i Kristi Jesus. Ja, akkurat. Ja. Og så at her råkna at telja saman. Lyfter gods og trøttast oi. Råkna teg til sanna gaman. Lovgjevande sal og høyr. Råkna øns og lovgjevaren. Kjørtes offer tålen løy. Råkna je og manna falskje. Løyte verd og sjálfur døyr. Altså. Det er bare så helt utroligt. Da man sitter for seg selv og man skriver en trøy vers i samband vi hatt. Og det døyr ikke. Nei. Ja. Og så er det her undre som kommer fram her, vi Kristus er deia, som blir vust og i naturen i eisene. At det kan være kveitekottene, men vi kjenner ganske mest til eple som er lagt ned i moltene, og døyr. Men døyr det ikke, men så blir det noen avvekst, så er det ikke nytt liv av det. Ja. Men jeg tror at til døyr så gjør det liv til flere andre kottene eller epler. Ja. Og til den mynden som Jesus brukar her i hans 12. Og han er til sanna kveitekottene som fall og gjør noe og døya. Ja. Og her giver vi okkur liv, andalet liv. Nettopp. Er det sinnavskottene? Ja. Det ser man. Ja. Og her er så atter neka som vi kanskje kunne teka og nevne syndrom. At dodja. Altså, vi skulle dodja fra oss selv, men vi kunne ikke dodja fra oss selv. Han døde oss fra oss selv. Ja. Vi så noe deg. Ja. Og gav oss sitt liv. Vi så noe opprøst. Tog jeg ut Jesus Kristus opprøst. Og vi tog i hånden. Tog synda lika med okkar av krossfest vi i hånden. Fyrir at stendet det ikke. Gamla mennesker okkar av krossfest vi i hånden. Fyrir at synda lika med skulle være et lunches. Så vi ikke langer skulle tjene synd. Altså, det er om vet jeg nekk sorry vers. Ja. Jeg må si at jeg har vi omgat å råkna deg vi Jesus over det siste. Og helt er ikke opprørsende. Hun er en sorry dørtar opprørsende, altså. Og sånn her jeg gjør. Ja.
Ja, så sant. Det är helt säkert. Men akkurat det här som du säger om att det är att dodja från sig själv. Ja. Det är nog tycker man människor som kämpar vid det. Ja. Ja. Och du nämnde landamal ute här. Att det är också visst lite att gå stävt. Man tankar om en lilla söv i allt det var samkommer i norra kvar och i för det var inte frukt och sånt och det var så öle gott möte och här finns en äldre kvinna fram och hon vittnar om hur så dig hon är. Och nu är den alltså ordentligt dig från sig själv hon. Och det är predikanten han klarar inte halta sig. Nej. Så han tog vanglas och så stod och talade från och öste i ansiktet av honom. Och hon blev så fokande i ögonen. Spurte hva han gjør det, at bare vite hvordan det er vær. Og dette kunne vi godt kjempe vi som mennesker, men jeg synes ikke at det her som du sier akkurat nå. Jeg synes ikke at han døye okkom fra okkom selv. Ja, han døye okkom fra okkom. Ja, han tok okkara synder. Ja, og okkom selv viser. Og okkom selv, altså. Inne i deg. Inne i deg, ja. Og resten opp opp. Ja. Det är han gör. Det är som man säger satt kapitel om allt handlar om. Ja, allt kapitel handlar om. Ja. Alltså det är pura brott mot lov att läsa breven. Den uppenbarelsen som Paulus fick. Ja. Som var lönt alltså. Det är han som kom vet du. Fra Gode. Ja, det är att han var hemma till Jesus. Ja. Det är akkurat det. Ja. Ska du begynna bön som vi har gjort? Ja, och färg, tack för det. Jag tog fast ärena och toucherna. Och tog fast alla dåligt och höjer. Och vi är till tvin höjer. Vi är tvin höjer gör. Och skulle vara det inte lätt att lika med Oskar Møyr och för hem salen och anten för hem vi och vart då inte låt och ta tog kämor så vart då och genom dorta lika med vi har någon det jag någon jag brakt det vi tar lojk för det rikt borsk i skottsarna mot herran luft samma vi allon tajmon som ontan är färren och som vi har lagt fram samma vid här. Det har skrivit om att det rys upp för jag får ett orta lika. Men det ständer ösning att det du kommer ska du loja dig som savnar er och fram samma vid här. Och herre. För största vita att det är här ösning. Tack för det och tack för så lött och tack för så kära människor vidare i mitten och tack för att åkara kära som vet öja här som är land från här inte vid att verkliga är utklart till att vara en tjat här i alla år. Amen. Amen. Så är det som pastorn av Gjerstamal kommer ända och vi får tacka för jocken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube om du leiter av Ekto Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisner av lagt her, og han kommer eisner av senter av Tjei, Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for hesfer.